Då befinner vi oss i stallet hemma hos familjen Giman i Resby Måla. Cassandra, hur länge har du på med trav? Oj, typ 3 år kanske. Vad är det som är det roligaste med att hålla på med detta? Att man får träffa nya kompisar och hålla på med hästar såklart. Har du börjat tävla än? Ja, jag har tävlat alla mina år. I alla dina år? Hur har det gått? I år har jag väl tagit 17 segrar på typ 80 starter. Kanske. 80 starter, sa du det? Ja, runt 80 starter. Och hur gammal är du? 13. Men då, det känns som att det är typ nästan det enda du gör det här då. Hinner du med skolan? Ja, jag hinner med skolan, men när jag kommer hem så är det ju det enda jag gör. Åker ni, är det bara här kring Kalmar ni startar eller åker du land och rike runt? Land och rike runt. Berätta, hur kan en helg se ut, Cassandra? Ja, det kan väl se ut att det är ett insprängt lopp på Kalmar sedan Solvalla lördagen och Vaggeryd söndagen kanske. Vad är ditt bästa och största minne? Ja, det är väl Montesen då jag fick vinna det. Det kanske aldrig kommer tillbaka igen. Och att jag fått vara med i kriteriet. Det kommer ju aldrig igen. Ja, Oskar, vad säger du om Cassandras framgångar? Ja, hon gör det fantastiskt bra, så hon gör det jätteroligt. Hur ser det ut för dig för dagen? Ja, men jag kör ju här på Kalmar för det mesta. Så jag gör och håller mig ju, så jag får köra breddloppen och det. Och, ja, det rullar på tycker jag. Tacksamt för att köra fina hästar. Ja, du är också en framgångsrik, ska vi kalla det för catchdriver, men hur har det sett ut för dig i år? Nej, men i år har det gått rätt bra. Det har gått väldigt bra här i höst framförallt. Just, så det blev 14 segrar i år på 119 starter, så det tycker jag är okej. Okay. Marina, det ser vi i Monté-loppen. Kör du någonting mer? Nej, jag håller bara på med Monté. Och kör du egna hästar där eller lånade du, hur ser det ut? Nej, jag rider mest andra hästar. Vi har inga egna nu. Jag har ju fått göra mig av med alla för att det är fullt av ponny här. Just här hemma hos familjen, hur många hästar har ni här? Alltså det känns som att, har ni riktigt koll på hur många ni har? Vi har 6 hästar hemma just nu. Och sen är det väl några som är på uppväxt eller vad man ska säga. Hej, en blivande stjärna här också tror jag va? Hur mycket engagemang har ni för barnen här? Alltså Puffarna, hon kan ju köra 2 runder en kväll. 2 ponjer efter varandra. Hon är väldigt engagerad måste jag säga. Och hon älskar det här. Så nu ska hon börja på ridskola med Dogge här. Så att hon får rida lite, för man får ju inte tävla ponytrav förrän man är 8 tyvärr. Men man kan ju hoppa med sina ponjer också. Ja. Så det får man göra innan, som tur väl är, så hon kan tävla i någonting. Ja, okay. Gilla och dela inlägget för att vara med i dagens utlottning. Glöm inte bokstavsjakten som kan ge ett VIP-paket till vår stora travdag med V75 den 18 januari.